Jag tar några först för att spalt här i 16 år, hur spalt det? Jo, alltså jag har ett dåligt upplevelse att spela alltså framför Nekon Avskåren och spela med de unga kojarna som faktiskt gör det rätt väl och så han spelar samman vi att de kommer livföden och nägra de också vinner så det var ett stort upplevelse. Och hvis vi tar själv spel, hur sådant där spel så hade du känt några gatter av du från att som det plattade vara? Ja, det var nek som det plattade vi. Jag ser stå fram med fiskar, så plattade vi. Och Jan och alla de tar rundat han nek biveteln så det var som gammal döm men vi manglade inte av fer och nekra spelare blev inte tinkre och så det såst att det inte var bättre vid. Det kom fram men det klarar sig aldrig då. Nej, men det är så. Jag vet inte om vi blir för självsäkra. Vi plattade ju alltid vinna ju. Så men alltså Kajlivet har inte varit rätt lägga ord och har blivit vi skott om då kommer jag att göra så det är här klappeltor. Så hoppas att har fortsätta att vi har given kan säga gå man säger så där tryck på sjön till nästa test. Och atmosfären i Jobmor i det. Det är fantastiskt. Alltså det var folk och det som det blir vara. Så jag vånar att alltså nu har vi kär hemma det som jag men jag vånar till lösning av skor till nästa hemma det jag. Vad för Todi Jónsson gör i tiden som kommer? Jag kör lite mot det igen. Alltså jag har lyckats som slappa sig inte av att när samma och skulle lucka finna ut vad det ska göra om det är någon för fotbollsvärlden eller något helt annat. Det har vi inte funnit. Tusen tack för det och gå ut nu tusen var under. Jo, tack för det.